heter Ulrika och jobbar på Abilia. Idag är jag på Sodexo hjälpmedelsservice och vi ska prata omgivningskontroll. Kan ni berätta vilka ni är och vilken roll ni har här på Sodexo hjälpmedelsservice? Hej, jag heter Lina och jag är hjälpmedelskonsulent här på Sodexo och jobbar med bland annat omgivningskontroll och larm. Hej, jag heter Madde och jag är också hjälpmedelskonsulent här och jobbar bland annat med larm och omgivningskontroll. Fint. Vilket uppdrag har ni mer här på Sodexo hjälpmedelsservice än omgivningskontroll och larm? Ja, men vi tillhandahåller väl hjälpmedel för norra delen av Stockholms län. Så det handlar om olika typer av hjälpmedel, inte bara omgivningskontroll och larm. Jag blir lite nyfiken, hur jobbar ni med omgivningskontroll här på Sodexo? Ja, det brukar ju börja med att förskrivaren skickar in en konsultation till oss. Där de har skrivit lite om vad brukaren har för behov och vad den kan tänkas behöva. Men vi känner oftast att vi behöver ringa förskrivaren då och liksom fråga lite mer kring vad brukaren har för behov och vad vi behöver ta med oss ut till brukaren. Och sen har vi ganska mycket produkter här hos oss, så vanligtvis så plockar vi ihop produkter inför besöket och så tar vi med oss det direkt hem till brukaren. Och det är ju tillsammans med tekniker också. Vi har ju oftast tekniker med oss om det är omgivningskontroll. Och så åker vi hem till brukaren och gör installationen och provar ut hjälpmedlet där. Precis. Hemma hos brukaren. Och där, det är ju där vi installerar och monterar och diskuterar med förskrivaren också. Om behovet finns av någonting ytterligare. Men oftast har vi ju redan bra koll på det när vi har haft telefonkontakt med förskrivaren. Så det är ganska mycket arbete kring själva utprovningen? Ja. Innan ja. Absolut. Och så känner vi att det är skönt att göra klart. För att brukaren har oftast ett behov och de vill ha det ganska snabbt. För att de kanske blir sämre eller de har ingen funktion och vill kunna styra saker i sitt hem. Så det är då vill vi gärna göra klart det på en gång. Så fort som möjligt. Ja. Och sen tar ju besöken ganska lång tid också och då är det bra att kunna göra det. Och väl klart. Ja. GEWA är en produkt som vi har på Abilia och jag vet att ni arbetar med. Och jag blir lite nyfiken att höra, vem ser ni som användare av GEWA? Alltså det är ju, om man tänker diagnoser så har vi ju de som har ALS och MS. Och olika typer av muskelsjukdomar, men framförallt så är det ju kanske personer som inte klarar av att röra arm eller hand eller så. Och som vill styra det dagliga i hemmet. TV, lampor och så vidare, kanske byggare eller så. Vilka funktioner är det mest som är det vanligaste att man vill använda, styra nu? Men det är väl många som har säng, alltså att man vill styra sina sängfunktioner. Precis. Många har ju porttelefon. Dörrautomatik också, att man vill styra det. Och sen är det väl lampor då. Och sen har vi ju en del som vill kunna ringa och då väljer vi ju alltid GEWA som har den funktionen. Absolut. Vad är den största fördelen för användaren när den får en GEWA? Alltså självständighet. Ja. Absolut. Alltså kunna göra det själv utan att vara beroende av någon annan, tänker jag i alla fall. Och att den är enkel och tydlig, och dels för oss att jobba med och den är ju enkel för brukaren att hantera. Och det är väldigt bra tydligt med skärmen, det är en stor skärm, det är bra färger, man kan jobba med kontraster, bra bilder. Hur jobbar ni med GEWA när ni bestämmer att det här ska vara en? Vad krävs det av er i förberedelse och arbete innan? Då går ju vi in på MyAbilia till exempel. Och alltså när vi registrerar den där licensen och sen så använder vi mallarna där. Och förbereder i själva GEWA. För vi vet ju oftast innan vad de vill kunna styra. I alla fall en grund, så då gör vi alltid ordning den och det är också jättebra att kunna visa direkt att så här kan den se ut. Sen kan vi ju plocka bort och lägga till saker när vi väl är på plats hos brukaren. Men det funkar ju ändå väldigt bra att ställa ordning den innan vi åker ut. Och sen att vi även via MyAbilia kan ändra i efterhand. Det har jag gjort några gånger, att man har
velat plocka bort saker i efterhand och så, och då kan jag lite gå in där och ändra. Mm. Mm. Så då kan användaren bara kontakta er och ni kan göra det här? Mm. Ja? Mm. Absolut. Så i regel innan ni åker ut till användaren och ska göra installationen så har ni förberett den till en viss del? Mm. Ja, till en viss del. Mm. Absolut. Har ni något bra exempel på en GEWA-användare? Ja, men jag har nog en som vi var hos där vi först åkte dit bara för att vi skulle titta på, han ville kunna öppna sin dörr, han hade dörrautomatik, han ville kunna öppna sin dörr inifrån sitt sovrum, men signalen nådde inte riktigt in dit. Men sen när vi var där så började vi prata mer om annan omgivningskontroll, och så slutade det ju med att vi lämnade en GEWA där, och han fick då att han kunde styra sin säng med hjälp av den här. Han har MS och har ju alltså begränsad funktion i sina armar, så han kan ju fortfarande trycka på säng, alltså funktionerna på den dosan som tillhör sängen, men det var svårt för honom och kräver ju mycket energi. Men med GEWA då så minskar man ju på det där, och det blir ju lättare för honom att styra sängen. Så då la vi till sängen, vi la till lampor. Han hade ju assistenter som var hos honom, men han kände ändå att det skulle vara skönt att tända lampan i vardagsrummet för att det var mörkt där själv, när han själv ville. Så vi la nog till 2-3 lampor och vi la till säng, och han, vi kunde få in dörrautomatiken också i den här GEWA. Så att han var jätteglad att det blev liksom, vi kom dit för en sak men så fick han mycket mer. Så att han var jättenöjd med det. Och duktig teknisk också, så det var inget problem för honom att förstå hur det här funkade, och vi hittade en bra manöverknapp som han kunde styra med och så. Så han styrde GEWA med kontakt? Ja, eller nej, det blev något, vi visade det också, men han kunde fortfarande trycka på skärmen, för det är ju en stor och bra skärm, men vi visade också att man alltså kan hantera den med manöverknapp, så var det nog. Så han skulle kunna ta till om behovet finns? Ja, om han blir sämre. Och jag tänker att det är ändå skönt för honom att veta att det finns alltså fortfarande möjlighet att kunna styra saker själv, även om han liksom tappar funktion. Mm. Men det händer ju, jag tänker att oftast om det är att man åker på något hembesök som handlar om GEWA, och så är det någon som kanske har ALS eller MS eller så, och man vet att den blir sämre och sämre, då lämnar man kanske kvar en manöverkontakter och visar att så här kan du styra den med, så kan de använda den, ja, så blir de glada över att de vet att de kommer kunna använda den så mycket längre än bara kanske en kort period. Ja. Och att det kanske finns ett värde i att starta i tid, tänker exakt. Jag. Absolut. Ja, exakt. Och vissa kan ju använda kanske pekskärmen när de sitter upp, men när de ligger så är det mycket svårare, så då kanske man behöver en manövknapp när man ligger i sängen och använder den. Mm. Så det finns ju liksom, olika behov för olika tillfällen när man ska använda den. Precis. Så det samlade värdet för att använda den här var att han blev väldigt nöjd? Absolut. Hur upplever ni som hjälpmedelscentral det att jobba med GEWA? Jag tycker att det funkar bra. Det är en bra produkt som vi använder mer och mer. Ja, absolut. Den är enkel, den är omtyckt av de vi lämnar den till, så att jag tycker det är nog bara positiva saker. Jag tror att det har ju också med det här, alltså hur den ser ut, alltså skärmen, att det är tydliga bilder och tydlig text, och att det finns de här färgvalen och kontrasterna och sådär. Mm. Så det är många som gillar det, och att det är så enkelt att lägga till och ta bort sidor och sådär. Ja. Så den molnbaserade tjänsten, den hjälper er? Ja, absolut. Ja, det gör den. Absolut. Ja. Sen tycker jag också att det är ju ett hjälpmedel som är ganska snyggt. Alltså det ser inte ut som ett hjälpmedel heller, och det tror jag också kan tilltala många. Absolut. Ja. Precis, det tror jag också. Ni på Abilia och Sodexo Hjälpmedelsservice har samarbetat i många år. Hur upplever ni våra samarbetare? Jag tycker att det fungerar väldigt bra. Ni är lätta att få kontakt med, och ni, alltså, men, ja, men det känns som att vi har bra dialog kring ja, med problem eller alltså, saker som uppstår, så kan vi alltid höra av oss till er och ni svarar. Det är jättebra. Ja, precis. Och det här med feedbacken på produkterna och att ni involverar oss i den processen är ju väldigt bra. Men ja, jag tycker också det. Ni svarar bra på mejl och telefon och sådär. Alltid kontaktbara. Hur upplever ni att kunskapen är om omgivningskontroll bland förskrivarna? Ja, alltså de kanske inte är jätte liksom
har jättemycket kunskap om omgivningskontroll och larm eller så, men de behöver ju inte ha det heller, utan vi finns ju där och kan rådge och liksom konsultera när det behövs. Vi får ju mycket telefonsamtal och vi får ju mycket mejl och sådär om frågor kring omgivningskontroll. Så ni finns här för förskrivarna? Ja, absolut. Mm. Och de här grejerna som de skickar in konsultation kring, det är ju ofta när man behöver mer saker. Alltså man behöver en GEWA eller en annan mer avancerad fältkontroll, och det ska de ju inte kunna programmera själv. Det behöver ju vi till och med ha en tekniker med oss för att alltså, kunna göra. Så att det ska man absolut inte känna. Men när det är enklare saker så gör vi väl ofta så att vi åker med på en konsultation, försöker visa dem och sen kanske de kan göra det själv andra eller tredje gången. Och jag känner ändå att de börjar bli lite mer bekväma och våga lite mer. Och så har vi ju utbildningar också som kommer igång nu kanske lite mer efter pandemin. Men, ja, så att vi kommer ju ha utbildningar i omgivningskontroll också. Mm. Men de behöver inte kunna allt, utan vi finns ju där. Ja, absolut. Man behöver kanske inte bara känna till området och kunna konsultera er. Absolut. Oavsett vad det gäller. Ja, och våga liksom se behovet hos brukare också. Att så, det kanske skulle vara kul för den här personen att eller något som ger någonting, att kunna styra sin omgivning. Mm. För jag tror att många förskrivare inte tänker på det, utan att man har fokus på andra hjälpmedel i första hand. Mm, men, lite basalare, alltså förflyttning eller ADL eller så. Mm. Man tänker inte på att självständighet är ju liksom inom så mycket andra områden än bara de basala liksom, aktiviteterna man har dagligen. Mm. Ja, och det här kan ju vara nog så viktigt. Att kunna, liksom, det kanske är viktigare att kunna styra saker i sin omgivning än att liksom, ha en rullstol för exakt, vissa. För vissa är det ju så. Mm. Så det är väldigt individuellt. Mm. Ja. Mm. Idag har vi pratat om omgivningskontroll, ett viktigt ämne för många personer där ute i samhället. Möjligheten att kunna få styra en liten sak där, i ett liv där det kanske är svårt att sköta någonting själv. Absolut. Det tackar vi för.